Ja, då är ni välkomna till ännu en sändning av Fredagssoffan här. Ja, jag glömde ju att säga att jag heter Janne Persson i förra sändningen. Och jag tror Göran fick en påminnelse där via Facebook eller något sånt där. Men jag heter Janne Persson och jag arbetar som kompetenssamordnare i Borås stad. Och det innebär att jag samordnar kompetensutveckling för alla förvaltningar och bolag i Borås stad. Och så är jag då lite värd här för vårat Fredagssoffan. Och idag så har jag och Göran tagit oss upp. Ni ser jag fipplar med mikrofon och grejer här. Och nu är vi hos Johan Sörling. Välkommen Johan. Tack så mycket. Ja, jag får sticka in mikrofonen nära för att det är lite brus här i bakgrunden. Och vi står i köket, i tillagningskök här. Johan, vi har ju faktiskt ett gemensamt i och med att du var på restaurangskolan, Utbildningscentrums restaurangskola bort på Risängsgatan. Så vi har lite goa minnen tillsammans. Jag gick ju där i början av 90-talet då, en grundutbildning då på restaurang som sen gav mig jobb kan man säga då i branschen. Ja, jag vet att det är flera ute i våra skolor och så här inom våra matlagningskök och så här som har en bakgrund ifrån utbildningscentrum där och restaurangskolan. Det var duktiga lärare vi hade. Du, ja, sen var du på Grand ett tag och du har varit lite grann i restaurangbranschen i Borås stad. Jag började på Rådhuset då under Roland Hyttner på 90-talet, 92 tror jag det var. Och sen började jag på Plaza, jobbade där några år. Trivdes väldigt bra, det var ett ungt gäng där borta och så. Och så utvecklande matmässigt var det på Plaza. Sen började jag jobba på Grand, i Grand Hotel, körde där i 3-4 år. Och sen började jag jobba i ett skolkök då på Ängelskolan med Lundahl. Jobbade där ungefär 3 år. Sen vill jag ut i det privata igen och då jobbar jag på Cityland då, fram till nu. Ja, vi har sett det i några sådana här annonsblad och grejer va? Mm. Jag är ju ingen mediekille så här egentligen, men jag trivs bäst i köket. Men precis, och så börjar jag här nu och det är andra veckan vi kör. Känns väldigt bra. Och allt är nytt och fräscht och allt är tipptopp och det är en liten dröm som går i uppfyllelse. Ja, absolut. Jag har haft den här drömmen i några år faktiskt att få laga bra skolmat då. Så mängden skolbarn här är ju perfekt att få göra någonting bra. Hur många är de då? Det är runt 280 stycken barn då, med inskrivna här. Är det. Och hur många anställda har du, hur många medarbetare har du med dig här? Vi är ju sammanlagt 6 stycken som jobbar här i kök och portionering kan man säga då. Och då har ni lite grann det här tänket med att ni kan byta arbetskraft mellan Engelbrekt och de här, ja, de olika dagisen och så här också för att täcka. Ja, vi jobbar ju i team nu då, så vi hjälper varandra med råvaror och personal och skickar mat också då, när någon är sjuk och så. Ja, ja det är ju lysande. Det går ju in i det här projektet vi har i Borås stad med att vi ska öka heltidarna då. Ja, så att det ligger helt i linje med det. Vad är det för förväntningar på jobbet här nu framöver då? Vad är din vision? Min vision är väl att vi ska ha Sveriges bästa skolmat kanske inom 5 år kanske. Vision, målet är ju att få det att funka nu men också att laga väldigt bra skolmat i grunden nu då. Ja, ja ni lagar det mesta från grunden eller hur är det? Ja, försöker att skära egna grönsaker, inte köpa så mycket frysta grönsaker till exempel och sen jobba med bra produkter då. Så det är ju mycket kunskap i grund och botten som krävs då kanske för att laga mat från grunden. Men vi har bra medarbetare också då som har bra erfarenhet från yrket också. Ja, det är bra att man har varit ute i verkligheten. Man blir ju snabb och så blir man stresstålig och så får man lite, vad ska man säga, lite bredare kunskap på mat då, tror jag, överhuvudtaget. Ja, det är härligt att ha det här. Skulle du kunna laga mat till andra yrkesgrupper, andra grupper också? Jag tänker på pensionärerna här i området och sådär. Är det en tänkt framtid här då? Det tror jag inte det är, men ingenting är omöjligt då. Vi skulle kanske kunna laga ett par portioner till, kanske till ett ålderdomshem då. Men vi har ju redan Duva nu som ingår i det här teamet då. Så vi kommer ju ha ett samarbete då. Så sen på sommaren kommer vi jobba där nere en månad. Alla anställda kommer gå runt i de här teamen. Men basen kommer bli Duvan, så vi kommer laga matet om också. Ja, vad kul. Jättebra. Hör du, ekologiskt pratar man om man pratar om svenska potater eller om det ska vara utländska potater. Hur är det med det hos dig här på Bergdalsskolan? Det är ju så att man ska eftersträva att köpa det som är upphandlat
först och främst. Men det finns ju också ekologiskt med upphandlat då. Sen är det ju att hålla sin budget också då. 10,70 per elev. Men ja, grönsakerna kan vi köpa lite ekologiskt och även kött kan man köpa ekologiskt. Men det är lite dyrare då. Men det är ju ett mål som man har givetvis. Tror du på idén att det är ekologiskt så mycket bättre? Eller är det för miljön? Eller vad ligger resonemanget där? Det är väl att det inte är besprutat. Och sen är det här med närproducerat. Det är minst lika viktigt tycker jag. Kanske då att gynna arbetstillfällen då. Ja, det är kanske mera det man eftersträvar. Att man tar vara på det som finns i närheten. Och transporterna blir mindre. Eller... Handlingar återigen då, att det är ju upphandlat. Men det går alltid att ändra på. Men det är alltid en liten process det där. Det är ju upphandlingar som ska ske och ja. Okej, vi kan väl göra så att vi tar en liten rundtur här så får du berätta vad vi ser. Om Göran sveper över gänget här. Det här är ju Per och Lisbeth då. Lisbeth lagar dietmat och sen kommer en tjej med en salladsvagn här nu. På väg ut. Får vi backa lite kanske. Kommer Susanne med salladsvagnar. Så det är full aktivitet nu i köket innan vi kommer igång. Lite trångt här. Kommer förbi. Så går vi då mot stekbordet här. Så allting är ju nytt som sagt var. Här står Lisbeth och förbereder sin dietmat. Här. Lisbeth Rubinsson. Ansvarig för dietmaten. Som är en rätt så stor och viktig del här då. Här står Per och bryner köttfärsen till en köttfärsgryta som vi ska ha idag. Och serverar de lyckliga barnen. Helt nya ugnar då. Rationalugnar. Det finns olika program på de här ugnarna med som man kan ställa in. Så det sköter sig självt. Mycket bra utrustning. Går vi mot matsalen. Där barnen sitter och äter då. Här har vi ett diskrum av två då. Det här är en så kallad findisk som vi diskar tallrikar och bestick, glas. Och lämnar barnen sin disk här. Så. Här har det precis varit frukost nu då, så det är lite pålägg. Här har vi då portioneringen. Hämtar barnen maten då. Och så går de ut i matsalen och sätter sig då. En liten vy över själva matsalen nu då. Som fräsch, ny. Lite tavlor på väggarna och sånt där hade vi funderat på att få in lite färg, lite foton. Om vi då, det börjar bli våra 8 minuter i etern är snart slut, Johan. Jag tänkte säga det här med kocktävlingar och sådana grejer, det är ingenting för dig? Nej, egentligen inte. Jag var med i en kocktävling 1995, årets kock här i Borås, så den vann jag då, men det var... Mer då kanske för att jag blev påtvingad att göra det. Men det var kul när man väl var där och så. Och det var ju mellan olika restauranger här i stan då. Och tävlingen var på restaurangskolan i Borås då. Även Janne var chef för, tror jag. Ja. Så det var rätt så kul. Du, Mannerström var visst lite avsatt med i juryn där också då. Han sitter ju med i de här tv-programmen och så här. Det är ju kocktävlingar överallt där tycker jag. Och kockar i tv och så här. Men vi får, jag tror det är bra om vi får ha kvar dig här på Bergdalsskolan och att du lägger all din energi på detta. Och så önskar vi dig lycka till i fortsättningen. Så får vi komma tillbaka och se hur det går framöver. Tusen tack för att vi fick vara här. Tack så mycket.